på er, mitt namn är Elvira, utbildad hudterapeut. Välkomna till mitt badrumsskåp. Idag tänkte jag faktiskt att vi ska gå igenom min morgonrutin för sommaren. Det första jag egentligen alltid brukar börja med, det är att skvätta ansiktet med vatten. Och varför man gör det istället för att använda en rengöring på morgonen, det är för att se till att inte övertvätta huden. På nattetid när du sover producerar huden lipider och fetter i sin hudbarriär. Och det ser till att hålla hudens yttersta försvar starkt och tätt. Om du då det första du gör på morgonen sköljer bort det med en rengöring, så kommer din hud förmodligen inte att vara lika återfuktad och kanske eventuellt också lite mer känslig. För vissa gillar de dock ändå att ha en rengöringsprodukt på morgonen. Jag hade då rekommenderat någon form av mjölkrengöring, för att det är den skonsammaste formen av rengöring. Det kan oftast vara för folk som är väldigt, väldigt oljiga i hudtypen. Medan för oss andra funkar det oftast alldeles utmärkt med bara vanligt vatten. För just nu med vatten så får jag ändå bort smuts, dammpartiklar och sånt där som man kanske har fått under natten från kudden. Men utan att riktigt strippa huden allt för mycket. Så här ser min hud ut just nu idag. Det sköter sig ganska bra just nu för tillfället. Personligen just för att jag är på väg in i min ägglossningsfas. Så då brukar den alltid vara lite mer skötsam. Jag har fått något enstaka utbrott här vid käken. Det brukar alltid vara där som de dyker upp. Oftast lite mer hormonellt. Men kan också vara så för att jag har testat en massa olika solskydd. Som de också har velat dyka upp. Det första jag nu gör, det är att jag går in med ett ansiktsvatten. Och som ni kanske redan vet så håller jag just nu på att testa den här som är ifrån The Ordinary. Jag tycker om den väldigt mycket, väldigt mjölkig och lätt på huden. Så jag tycker att den funkar väldigt bra nu sommartid också. Så jag egentligen bara häller ut i handflatan av den här. Klappar först. Smörjer jag runt och sen klappar in den. Den här luktar så otroligt mycket bröd. Men jag har inget emot det, för det är inte så starkt doft. Om man vill med ansiktsvatten så kan man ju såklart lägga flera lager. Nu under sommaren brukar jag dock faktiskt inte göra det. Och det är just för att under sommaren har man ju oftast ett solskydd. Och det är ganska tjockt lager högst upp på huden. Att alla steg innan brukar jag gilla att ha väldigt tunna. Så att jag just inte ska bli tilltäppt. Därefter någonting som är superfint att ha i sin sommarrutin, speciellt då på morgonen, det är att jag brukar gilla att ha någon form av antioxidantserum. Jag har ju nämligen de här två ifrån The Ordinary som är superfina. Båda de här två är visserligen oljebaserade. Är det därför så att jag är väldigt lat så kör jag bara på med ett vanligt serum. Kanske så möjligtvis ha någon form av liksom niacinamid eller sånt där. Eller vad som helst annat bara för fuktens skull. Jag tror förmodligen att jag kommer köra på just den här med pycnogenol. Jag har inte använt den där så jättemycket. Den är väldigt, väldigt mörk i nyans. Så jag tar också bara lite grann. Och varför vill man egentligen ha ett antioxidantserum i sin morgonrutin? Jo, antioxidanter jobbar nämligen antioxidantiskt emot fria radikaler. Fria radikaler är sådana saker som kan orsaka oxidativ stress. Och det är egentligen förenklat för tidigt åldrande. Och fria radikaler kommer huden i kontakt med i sådana saker ifrån kanske utsläpp, avgaser, men också solen. Så det är sådana saker som vi kommer i kontakt med under dagtid. Så på så sätt som då ett antioxidantserum funkar är på så sätt att det oskadliggör de ämnena så de inte ska komma in och ställa till med skada i huden. Så det brukar vara allra ultimatast att ha i sin morgonrutin, speciellt på sommaren. Både för att vi är ute mer, men sen också för att solen är mycket mer närvarande. Så absolut förenklat, antioxidanter hjälper till att skydda emot och motverka för tidigt åldrande. Och vet ni vad? Det där var min hudvårdsrutin. För direkt just nu efter det här kommer jag att gå in med mitt solskydd. Och just idag så ska jag vara ute väldigt länge, eller i alla fall vara ute länge på kvällen, någon timme åtminstone. Så jag vill ha väldigt, väldigt lång hållbarhet. Så jag kommer att köra på med P20, men jag kommer inte att applicera det riktigt än. Jag kommer att vänta någon timme eller så att jag just hinner få skydd också kvällstid, för den här håller ju i 10 timmar. Så om jag smörjer in just nu, klockan är 9, då kommer jag bara ha skydd till ungefär kanske klockan 19. Och jag kanske vill ha någon timma längre. Men jag kommer inte att smörja in med den här just nu.
Och det som faktiskt är fördelen med just de här antioxidantserumen, att de är oljebaserade, de är ju lite mer fuktbevarande. Oljor hjälper till att smörja och fuktbevara och hålla inne fukten som vi har tillsatt, precis som en kräm. Så du behöver faktiskt inte ha någon ansiktskräm på morgonen, speciellt inte om du har solskydd. Det var väldigt många som faktiskt blev otroligt förvirrade över det här, och det är ju just för att alla solskydd är ju solkrämer, eller hur? Så alla fungerar och kan ersätta din dagkräm. Så du behöver inte ha två. Och det är någonting jag verkligen har märkt stor skillnad för om jag blir tilltäppt om jag har ett solskydd. För att lägga på antioxidantserum, kräm och sen ett väldigt tjockt solskydd plus att ha tjockt lager smink på det, det går liksom inte för min hud. Då får jag små knottrar. Så jätteviktigt för ni där ute som blir tilltäppta av solskydd, testa trappa ner stegen innan. Och testa jättegärna också att skippa ansiktskräm. Så just det här antioxidantserumet, oljeserumet som jag har lagt, kommer ligga kvar, smörja, fuktbevara tills jag om någon timme går in med just solskyddet. Sen håller jag just nu också på att testa lite olika franserum. Så jag håller ju på att testa Wow Brow och X-Lash. Det här är ju X-Lash nya sensitiv variant. Så jag håller på att testa dem på olika ögon. Om ni möjligtvis kan se så får ni en liten sneak peek. Så jag kommer liksom lägga på de här just nu. Så jag lägger dem på varsitt öga. Absolut inget måste att ha ett franserum. Men just nu är det så min morgonrutin faktiskt ser ut. Så jag tänker att jag nu egentligen bara kommer att återkomma om någon timme. Och då smörjer jag på solskyddet. Nu är jag då tillbaka. Klockan är 10:20 ungefär, så det har gått lite mer än en timme. Och jag tänker nu att jag kommer att applicera då mitt solskydd. Det här kommer då att hålla till ungefär typ 8:30 ikväll. Vilket blir perfekt. För vi ska nämligen åka och bada ikväll hos min sambos familj. De har en pool. Så jag känner mig hur bortskämd som helst att få bada i en pool ikväll. Så jag tänker att jag kommer att applicera det här nu. Och så kommer det då hålla hela vägen typ tills när solen kommer gå ner. Så det kommer bli alldeles perfekt. Och just med P20 är det nämligen två stycken stora pumpar för ansiktet. Så jag börjar egentligen bara med, brukar börja med halva. Och det som är viktigt också när du applicerar all form av solskydd, om du ska lägga smink efteråt, se till att du låter solskyddet få sjunka in. Man brukar ju nämligen säga ungefär 10 till 15 minuter efteråt. Och det är just för att solskyddet ska få sätta sig ordentligt. Så att det också ger ett lite jämnare skydd. Så att det liksom får gå in lite grann i huden. Så att du inte bara smetar ut det sen när du ska sminka dig. Se till att vara noga kring ögonen. P20 svider inte i ögonen, så oroa er inte. Drar också alltid upp i hårfästet. Och tar öronen också. Och sen nästa pump. Solskydd är ju det viktigaste steget i en sommarrutin. Eller i en morgonrutin rent allmänt. Och sen tar jag också en pump för halsen. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha på mig för någonting. Så jag kommer liksom inte gå hela vägen ner på dekolletaget. Men det kanske jag gör senare ikväll då. I sådana fall. Så där, P20 är lite extra glansig just innan den hinner få sjunka in lite grann. Men så brukar det vara med de allra flesta solskydd. Sen kommer jag nu då att åtminstone om en kvart att börja sminka mig. Så jag kommer ändå låta det här få sjunka in och sätta sig lite grann. Och sen är jag då liksom klar. Det här är liksom min morgonrutin på sommaren. Inte så mycket mer avancerad än så. Väldigt, väldigt kort om jag ska vara helt ärlig. Och det brukar liksom vara fokuset för sommaren. Se till att du har en så kort rutin som möjligt. För man vill oftast att det ska gå ganska fort och ganska enkelt. Vad gör jag sen då kvällstid, kanske ni undrar? Jo, då börjar jag såklart först och främst, i alla fall nu när jag kommer ha både smink och solskydd. Går jag alltid in med oljerengöring, så jag kör just den här ifrån Prito. Och sen min stora favorit är ju den här ifrån Iskin 1004. Jag håller också på att testa några andra rengöringar som jag använder efter den här. Men då kör jag den, eventuellt vissa kvällar kör jag på med någonting aktivt.
Om det är så att jag får just någon liten tilltäppthet eller någon solskyddsfinne eller så. Så jag håller just nu till exempel på att testa och köra lite mer med retinolen ifrån The Ordinary. Det här är någonting du kan absolut fortsätta köra på med under sommaren. Gör inte huden mer solkänslig. Däremot har jag pausat Turnover ifrån Dermacetic. Den har jag pausat för den har 15% glykolsyra i sig. Och glykolsyra eller all form av AHA gör huden mer solkänslig. Så jag brukar om något som mest använda mandelsyra. Men inte liksom varenda vecka eller varenda gång nu under sommaren. Utan jag kör oftast lite mer med just den här retinal. Eller någon form av retinoid i alla fall. Och sen kanske samma ansiktsvatten och fuktserum. Och sen antingen min sovmask, min gyllene favorit. Kan inte leva utan den här. Perfekt när man är känslig, torr. Båda, eller bara vill ha någonting ordentligt för att återställa huden gudomlig. Eller så kör jag som sagt en kräm. Och inte så mycket mer än så. Väldigt, väldigt simpel också på kvällen. Man brukar som skala tillbaka ganska mycket mer på sommaren egentligen. Och just nu får ni också en liten sneak peek. Håller jag faktiskt på att gå igenom just märket Hygge. Jag kommer visserligen faktiskt nog inte göra en hel dedikerad märkesvideo om det här. För jag har bara typ 3 produkter, 4 faktiskt. Utan jag kommer faktiskt bara gå igenom dem i nästa plus och minus. Här har jag då nämligen ett balm också ifrån dem. Som är då snäppet tjockare. Så jag håller på att testa de här just nu. Och håller då också på att testa krämen. Som är typ en väldigt tunn gelkräm. Så då hade jag i sådana fall gått in med den. Men annars är det faktiskt inte så jättemycket mer. Har du några frågor om någonting jag har nämnt eller någon produkt som jag har använt just nu i den här rutinen, droppa jättegärna det nedanför ska jag försöka svara på så mycket som möjligt. Men det här var i alla fall min sommarrutin för tillfället. Brukar egentligen se ut så här hela sommaren. Jag kanske byter ut någon enstaka produkt, till exempel byter ut solskyddet. Men ganska exakt densamma i övrigt. Så med det sagt vill jag faktiskt tacka dig för att du har tittat. Tills vi ses och till nästa gång. Kom ihåg, ta hand om dig och ta hand om din hud. Hej då!